Yo, what up? Och välkomna till kanske en ny vlogg. Kanske. Kanske. Får se vad som sker. Ja, lite så. Hallå, det är Conny från framtiden. Kommer ni bara hit för hoverboarden så kan ni trycka på den här tiden då. Men i alla fall, är du ny, glöm inte att prenumerera. Så nu ska jag låta då Conny fortsätta. Så ja, trevligt att höras. Ses sen. Vad fan är det som sker då? Vi ska till Kumla. Det kommer gå bra, älskling. Det blir bättre, jag lovar. Det finns här för dig. Men i alla fall, den här början kommer ju suga rumpa för att vi kommer ju sitta en bil i 4 timmar. Det blir roligt. Nej. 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 Men det löser sig. Det löser sig. Vi får vara positiva. Positiva. Positiv! Ja, men jag hoppas ni har en jättebra fredag i alla fall och det ska vi ha. Ja, det är förhoppningsvis. Men ta tjuren med honen nu då och ta an det livet ni har. Nu kör vi, kom nu! Ja, okej. Hej då. Vi ses snart. Ja, vi, hej. Är du taggad? Ja, jag är Wolverine eller vad han heter. Va? Eller Dynamit Harry. På tal om... Med håret som står ut så här. Okej. Kolla, vi har fint väder i Halmstad. Oh my fucking god. It's a beautiful day. Och vi ska dra från Halmstad. Nej, men nu är det så här att det är väldigt jättebra fint väder i Halmstad. Mm. Och det gör en på väldigt bra humör. Så nu ska vi köra. Ifrån det braiga humöret. Men i alla fall, vi sitter i bilen nu och precis slängt lite skräp i bilen så vi inte åker i 4 timmar med skit. Mm. Så nu ska vi helt enkelt be oss och ni kommer ju självklart få en liten timelapse och lite annat skit. Va fan jävla kotte på bilen? Ja, ska vi be oss? Ja. Okej, okay, hoppas. When you're feeling down and you're out, like you got nothing but doubt. You're alone in the crowd, just trying to figure it out. All that is bad, and this money got you feeling left out. Listen up to me now, every word that's out of my mouth. Let's wake up, it's me. You're gonna follow your dreams, or are you just gonna be another cog in the scene? You feel the hope in this beat, yeah, the hope that you need to proceed and be exactly what you wanted to be. I feel right, and I'm proud. Hype and I'm loud. I'ma shout all about how I feel in the now. Ain't nobody ever gonna try to change me. Chill out, I'm dead, pushing up daisies. I'm alone in the crowd. I won't feel down. I got hope right now. Sådär, nu har vi kommit en liten bit på resan här och vi kör livestream på telefonen här. Och de vill liksom vara med nu, känner jag. Så det är fett nice, så nu kör vi. Hej till kameran. Hej till kameran, så just nu är det så här time travel liksom. Jag sitter och redigerar samtidigt som jag pratar grejer. Hallå, kolla, då skriver hej, hej. Åh, shit, bilar bakom. Ja, men vi ska fortsätta köra nu i alla fall, så ja, yes. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are when you stand right here? Så där är jag äntligen i Kumla. Alltså jag orkar inte köra 4 timmar, det är hemskt alltså. Och jag har så ont i rumpan nu. Så nu ska vi in och jag ska låna toan. Det är första jag ska göra. Sen efter det ska vi ta lite lugnt. Och sen efter det ska vi åka till något köpcentrum här och skaffa en present till min systerson och min systerdotter. Ja, yeah. Så det är vad vi ska göra nu, snart, sen. Så vi ses sen när vi är på väg mot köttcentrumet. Fan vad jobbigt namn, men Oj, vad var det? Vad var det? Nej. Har du saknat hundarna? Det gör jag faktiskt. Nej. Du kommer flyga iväg om du viftar med brann. Dun, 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 dun. Spring, ta den. Take a look in the mirror, are you seeing some fear? You hear the voice in your ear, can you start to see clear? Are the bad thoughts near? Or can you be where your feet are when you stand right here? And say no, I'm never gonna give up, I'm never gonna slow. The one that doesn't give up, never loses to a foe. The one that could show to myself I could go all the way to the top. Vad är vi nu? På Toys R Us. Och vad ska vi göra här? Vi ska köpa presenter. Jaså? Jajamän. Kommer du hitta någonting? Nej, det hoppas jag. Ja, det hoppas jag med. Det är tråkigt. Ja, för här har de ju allting.
till ett barn. Ja. Så vi får väl se om vi hittar någonting. Det här var den bästa butiken som fanns när jag var liten. Jag älskade att vara här. Du älskar att vara här. Ja. Ja. Ska jag ta bort den? Det här var inte bra. Det här kommer bli kul, jag lovar. Vänta lite. Om jag kommer fram. Snart får jag ta lite. I wanna play a game. Alltså, fan vad jobbig den var. Alltså jag undrar det hela tiden, vad är det? För det är priset. Ett jävla rån. Alltså jag känner ju att det här stället är ju ganska kul för mig med. För det finns ju grejer som man vill köpa, typ Nerf guns och sånt. Men det var fett dyrt. Här är en massa Nerf guns. Ska köpa såna här och skjuta på Evelina hade varit asroligt. Typ sån jävla grej. Nej, det får bli någon annan då. Hej, jag pratar precis som dig. Ja. Mm. Okej. Okay. Vad har du köpt? Shoppa blå. Greta Gris, men hon är redan inslagen. Där är hon. Det är en gris. Som dig. Ja. Ja, jag får se ditt. Jag får se hennes. Är du stolt? Nej, det gick inte bra, okej? Vi letar Lego. Hittar ni lite Lego? Vad sa du? Hittar du Lego? Det finns ju mycket som helst. Frågan är bara vad man ska ta. Ja, vi är ju i en Lego-butik. Jajamän. Så det hade varit konstigt om du inte hittar Lego. Kan inte du köpa Lego till mig? Mm, du kan få den. Åh, tack. Varsågod. Jag kommer verkligen se fram emot att bygga ihop den. Det vill inte ens visa. Det kostar 2000. Ja. Fy fan vad dyrt. Det är det för att det blev Feta Greta höll jag på att säga. Men Greta Gris. Ja, Feta Greta. Ja, ja men vi har ju en restaurang i Halmstad som heter Feta Greta. Nej, den kallas Feta Greta. Ja, det kallas där då. Och här är sopablor. Ja. Och här under är Lego. Tror du de blir glada? Jag hoppas det. Är det gott med donken? Jajamän. Jag har Subway. Parados! Nike. Nike. Ja, i alla fall. Nu har vi köpt lite present här. Gris. Bubblor. Lego. Och hon fryser. Vi ska upp nu. Och spendera lite tid och prata och kanske spela något spel eller någonting. Sen ska... Umgås med familjen. Ja, sen så ska vi kanske ge bort presenterna då. Och kanske filma det med, vem vet. Jag ska fota. Hon ska fota. Fotografera. Och sen, vad fan, det var någonting mer. Jag glömde. Ja just det, vi ska äta fläskfilé och potatiskroketter och bearnaisesås. Som du... min mamma gör. Nej, du får stå normalt, du ser jättekonstig ut på det viset. Men jag är konstig. Nu är det mycket finare. Men ja, så nu ska vi gå upp. Jag ska dricka min cola. Och ja, sen så kommer de och så ska vi fixa det då. Jag filmar inte din röv. Kanske lite. Nej. Klättra upp på Evelina. Klättra upp på henne. Alltså visst, du kommer av med byxorna. Visst, det går inte att klättra på mig. Mamma Evelina. Nej, det är ju inte roligt. Visst, mina byxor kommer. Åh. 3 hours later. Den är min Greta Gris. Vi ska se vad det ska ta för batterier. Nice. Vad gör du? Gör du?
Nej, men det är ju näsborren här. Det är inte blod. Det är näsborren. Kan du want... I'm a grass. Okej. Okay. Sådär, nu är vi i någons säng. Mm. Och vi ska sova. Mm. Och så den här dagen har varit lite kaos. Så det har varit väldigt mycket hopp och fram och tillbaka. Så jag ber om ursäkt för det. Så jag tycker vi fortsätter den här vloggen imorgon. Så ja. Kanske det kan bli lite bättre. Imorgon är det barnkalas. Ja, oh, herregud. Följ mig på Twitch, står här. Det är viktigt. Desto mer vi blir det, desto bättre blir det. Ja. Ja. Och så kan du gå in och följa min fina flickvän. Gör det. På? YouTube. På? YouTube. Evelina Jonsson. Åh, herregud. Du är trött, okej? Okay? Ja. Men har ni inte prenumererat på den här kanalen och inte tänkt göra det så kan ni ju bara dra, för vi behöver bara fina och härliga människor. Vill du också säga godnatt? Fuck no! Vi ses imorgon. Hejdå! Hejdå! Shit! Day two. God morgon! Hej! Hej! Det är inte god morgon för henne. Nej, men klockan är faktiskt 1 så det är ganska sent om man säger så. Men nu ska vi till din... Systersons kalas. Precis, det hon sa. Och ja, jag och huvudvärk och barn går liksom inte riktigt ihop. Men vi ska ju väl ställa upp för laget nu idag. Ja. Och sen efter det ska vi äta. Men det får ni se helt enkelt. Så vi åker bort dit till det lilla kalaset nu. Och så firar vi hennes... Systerson. You need to believe you can achieve everything that you dream. Everything that you need is in the air that you breathe. It's in the mind that you feed. It's in the time that you bleed. Every second of life is another blessing to me. And when you feel like you're nothing, but you wanna be something. De har ju en hoppa här och ni vet ju vad man måste göra när de har en hoppa. Man måste ju självklart hoppa, känner jag. Så det är precis vad vi ska göra nu. En bakåtvolt ska vi göra. Sen ska jag försöka få Evelina att hoppa med, för det kan vara skitkul. In your way but yourself, don't need nobody's help, you can make it through this hell. Take it one step at a time, one step as you climb. If you fail you'll be fine, get back up to the grind and never lose sight of your mission. Be driven, this life is a prison if you don't have vision. You're in it to win it, so get it, don't miss it. Your chance is now, so be something somehow. Don't let yourself down. Det är väldigt mycket barn. Det är som en djungel. Jag får huvudvärk. Ja, värkhuvud. Är du glad? Ja. Har du fått det du vill ha? Nej, okej. Okay. Har du fått vad du vill ha? Det var så jag tänkte köpa och skjuta dig. Eventually. Så det var det kalaset och nu är vi trötta. Nu var det ungefär en timme. Så vi ska väl käka nu, sen ska vi väl åka hem. Ja, vi ska vänta på att mamma och de kommer tillbaka och ska vi göra större makaroner. Ja. Och falukorv. Ja. Och sen typ efter det måste vi lite bra. Ja, så vi ska äta falukorv och stuvade makaroner. Sen ska vi, ja, jag ska köra bil. Mm, det är kul. Hur buss? Vad äter du för något? Bra, okej. Okay. Är det gott? Om du vill ha. Nej, jag vill inte ha. Jag ska... tagga till så vi kan äta och sen så tagga till. Vad kom då? Hej. Till en. Hej. Ja, så det är planen. Hallå, vad gör du? Jag myser. Är det gosigt? Ja, faktiskt. Den här lilla korven är min korv. Vad säger du, Saga? Hon är min. Hon ska åka bil med oss idag. Ja, så. Hon ska bo hos oss nu. Nej. Alla vänjas är rasistiska. Pappit i rumpa. Gud vad äckligt. Fiser du nu så blir det... Rumpa dig rakt i ansiktet. Usch. Nej, alltså du vet du vad. Jag tycker vi hoppar tills vi ska åka hem, lilla du. Det gör vi. Mm. Så slå i kameran.
12 seconds later. Ännu en dag vi hoppas som bara den. Ja. Herregud, alltså det här är den sämsta vloggen jag någonsin gjort, tror jag. Men det, det blir svårt. Oj, att... vad händer nu? Vad sa du? Alltså det blir ju svårt att vlogga liksom när det är så mycket som händer hela tiden. Ja, alltså jag har inte ens redigerat den här videon vid det här laget. Men jag kan lika bara säga att det här kommer att bli den konstigaste vloggen ever. Ja. Så jag ber om ursäkt för det, men har ni inte prenumererat än så kan ni göra det. Vi ska få köra hem nu för 4 timmar. Jag tänker inte filma massa timelapse och allt sånt där, för ni såg liksom det på vägen hit. Så vi bara kör hem istället och så ses vi hemma istället. Yay! Hemma, vi har köpt pizza. Åh gud, jag är så trött nu. Vad ska vi göra för någonting nu? Chilla och vi ska göra nog glo film eller någonting sånt där. Slapp jobb. Vi ska inte göra skit med idag, så vi får se om vi filmar med idag. Annars så blir det imorgon. Som sagt, den konstigaste vloggen ever. Day 3. God morgon! Det är söndag, man är inte taggad på söndag. Men idag är en speciell dag för det är så jävla fint väder. Alltså det är så varmt. Eller ja, varmare än vad det någonsin varit det här året. Och på närmsta månaderna. Alltså det är sol. Det är sol. Så nu är det så här, jag inväntar det Jeepson som ska komma hit. Vi ska kasta den tillsammans. Sen efter det ska vi åka till Tylösand. Sen så ska vi sätta ner den här lilla saken. Hoverboarden. Den är fulladdad, jag har precis laddat upp den helt så den är 100% klar. Och jag tänkte varför inte liksom, det är strålande bra väder. Jag vill inte vara inne, jag vill vara ute. Den ska testas och den ska vi testa åt. Antingen så börjar den brinna eller så klarar den hela vägen. Det här kommer bli hur nice som helst. Så GoPro ska med. Jesper ska vara någonstans. Ja, så nu ska jag bara vänta på Jesper. Jag tycker ni skriver en kommentar på hur långt ni tror den kommer rulla då i kilometer. Och så får vi se om det är någon som hade rätt helt enkelt. Ja, det är här! Jo! Ja, du har en fet video ute på din kanal snart. Så? Ja. Den jag vet, du visar mig precis. Ja du, den är nice. Så gå in på The Jeepson och kolla hans feta grejer. Alla ni som gillar Marvel kan gå in och kolla på det. Mm, ja. Eller alla som gillar film. Mm. Ja. Den släpps måndag, den och fan blir det? Imorgon. Måndag? Ja, ah, nice, gör det. Den släpps antagligen, den har redan släpps när den här kommer ut antagligen. Ja. Så gå in och kolla på han, har ni inte redan kollat på det så gå in på The Jeepson. Kolla på hans senaste video, för jag antar det är den senaste. Den är riktigt fet alltså. Ja, det är nice. Men du? Ja. Yeah. Vi ska ta och slänga den här jävlen nu. Men går det att äta fortfarande? Det vet jag inte. Den är ju mjuk och så. Den har ju inte blivit hård om man säger så. Oj, förlåt. Nej, jag har bara dammsugit. Det är lugnt. Smakar det skit? Eller smakar det som chokladkaka? Chokladbolle. Jag sa fortfarande? Mm. Va? Efter typ en vecka? Mm. Fan så sjukt. Nej, nu tycker jag vi tar och slänger den här. Nu ska vi se, vad ska vi slänga denna? Det finns ju liksom ingenting riktigt som vi kan slänga den här. För det är inte papper. Det är inte färgat glas. Nej. Det är inte plast. Nej. Så antingen så får vi ju försöka få in den. Nej, men jag tror till och med den är för stor för den. Ja, ja det är den. Nu vet jag inte riktigt. Jag vet. Ja! Fan vad gött. Vad tänker du? Jaha, det tänker jag så. Ja, det funkar. Jaha. Så är jag. Eller? Nej! Nej! Och nu är jag redan kladdig. Nu gör jag så här. Så. Oj, en boll. Okej. Okay. Är du chokladboll? Eller något? Den stiger. Det här går inte. Alltså jag orkar inte. Det här är skitjobbigt. Oj. Det var inte meningen. Jag måste komma in där igen. Jag har inte gjort någonting här. Alltså, jag orkar inte. Jag orkar inte. Jag har inte gjort något. Nej, du har inte gjort någonting. Nej. Alltså, jag orkar inte. Du är den massa. Vänta, jag har lite grejer här. Så. Jaha, hur gick det? Det är slängt. Åh herregud. Det var nog fan det jobbigaste jag någonsin kastat alltså. Ja.
nu var den sträng. Och det är nu. Vi kör igång med det rullar av min glaj. Nej, men det här kommer bli fett nu. Nu har vi i alla fall stängt den jävla blåbollen. Äntligen. Saker då? Lite. Flashback. Hej då chokladboll. Eller något. Ja, men nu ska vi börja upp. Jag ska tvätta mina händer. Sen efter det så inleder vi utan tvekan det här experimentet och se hur långt den hoverboarden faktiskt kör. Sådär, det ser du vid bilen. Hoverboarden är med. Energidrycken är med. Jesper är med. Vädret är med. Du, det är så med. Sådär, nu är vi på Tillsans någonting campingaktigt. Någonting, någonting. Så långt, alltså bakom husen så är stranden. Så närmare havet är vi just nu. En enkel fråga. Hur långt tror du att du kommer? Jag tror att i kilometer. I kilometer. Så, ja, men jag tror ändå 4,4 kilometer. 4,4, jag tror 5,2. Okej, 5,2. Yes. Nu ska vi bara gå bort till, ja, asfalten. Och sen så startar vi GoPro. Och sen så startar vi appen. Yes. Och sen så kör vi bara. Ja. Sen nu byter vi till GoPro. Sådär ja, nu kör vi. Och nu hoppas jag till gudarna att allting är på. Så nu ska vi starta appen här, jag vet inte om ni ser någonting. Kom igen, start. Sådär ja. Nu så, nu kör vi då. Är ni taggade? Jag är taggad. Kör vi. Då börjar experimentet. Då kör vi. Och en fin dag som denna. Jag tänker bara låta GoPro'n rulla nu så ni vet. Och sen om den dör så dör den. Om den inte dör så dör den inte. Så det kan bli asnice. Men ja, det kommer ju se ut så här. Bokstavligt talat från början till slut. Så vi hoppar tills någonting roligt händer helt enkelt. Åh, kolla vad vi har med oss. Vi har med oss Red Bull. Så vi ska öppna den här nu. Är planen här nu. Åh, vad gott. Åh, himla fint. Jag vet inte riktigt varför det piper. Men jag hoppas inte det är någonting farligt. Vill ni om varför den piper? Så fan kan ni ju kommentera det där nere. I'm one of a kind, there ain't no one like me. So hard to find, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Hold the crown, will be mine, you can call me king. A matter of time, for you all love me. Finally at my prime, right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Put my money where my mouth is, I'ma get it now, kid. Heard around town, this sound. Nej, kolla, det regnar på mig. Oh, det var kallt. För fan. Jag blev dränkt utav vatten. Oh, här kör vi saktare. Jag vill helst inte dö idag. I feel good, woke up a little richer, also with a little wood. If I could teach a shit man, really wish I could. So listen up closely, I'll give you a... Okej. Det är dampa. Vad i helvete? Det var ingen självbalanserade hoverboard där inte. Dålig. Då kör vi igen då. Herregud. Okej. Man får inte köra snabbt för då självbalanserar den inte tydligen. Vad så ni vet. A matter of time for you all love me. Find me at my prime right where I wanna be. I'm one of a kind, there ain't no one like me. Yeah. It's not enough, man, I want more. I keep on doing business, open every single door. I wanna be the richest, so you see me up on Forbes. I can do this through my music, that's how I even the score. I don't take it slow, man, I want it bad. Every single day, I'll be carving out a path. Like a girl with a tat on her back, all black. I'ma take her right back to my pad where it's at. I don't ever slack off, so you better back off. I'm about to blast off faster than NASA. Everybody stand up, put your fucking hands up. That's the demand, yeah. Welcome to the brand, bruh. No, I'm not cautious, I take risks. And no, you can't stop this, I'm too slick. She knows that she wants it, so come quick. Baby, know that I'm on it, I don't quit. I'm one of a kind, there ain't no one like me. So hard to find, it's the real damn thing. Don't be wasting any time, I got somewhere to be. Always on the grind, yeah, you know me. Ska vi hälsa på henne? Det kanske vi ska göra. Vi testar. Hej! Vad kiss. I'm one of a kind, there ain't no one like me. I'm one of a kind, there ain't no one like me. We'll be right back.
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams. Hej! Hey. Hur är läget? Bra! Ja, trevligt! Hur går det själv? Jo, jag börjar få lite ont i fötterna faktiskt. Alltså? Ja. Men det går snabbt? Ja, för fan. Men jag ska inte störa dig så fort jag vidare. Ja, du kan, hur vet du hur långt vi har kommit? Nej. Inte? Nej. Okej, okay, då fortsätter jag köra. Yes. Du vet var vi ska. Ja. Hej. Hej då. Säg då till Jesper. Hej då Jesper. Ja, jag fortsätter då. Hej då. When you hit your teens, life ain't really what it seems. Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do. No. Vi kör igen. I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. No label, oh yeah. You know me, I have only a path. I'm lonely, but damn, I'm going to win. I don't want no fate. I want the real stuff, everybody listen up. Cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can. Då är vi det. En gång till. Så det går för snabbt så den tappar liksom fart. Ja, det är tur att de tål grejer. Då kör vi igen då. Get it back, yeah, cause I ain't never done. I'll be number one, working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I fall, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Jag lämnar till Jesper. Det är Jesper. Vi ska till Jesper. Hej Jesper! Den håller på dö! Tredje gången du gör sådär. Här har vi han. Tredje gången du gör sådär. Men det gör ingenting. Mina fötter har vibrerat så mycket nu. Så det känns som jag har stått på en solvet sån här. Drrr, sån. Ja, du vet vad jag menar. Oh. Det är många som har hälsat. Ah, inte så. De har mest blänkt på mig. Ja. Väldigt konstigt. Och den är inte glad på mig nu. Men snart så. Nu snart så. Snart så. Eller hur? Sådär ja. Vi kom hem. Ja. Nice. Sådär äntligen hemma. Alltså mina fötter gör så ont nu. Men vi ska kolla här nu. Hur långt har vi kommit? Så här har vi hela sträckan vi körde. Började i Tylösand. Körde hela vägen hem. Det är en ganska bra bit faktiskt. Så nu ska vi se här. Om vi swipar. Kan inte swipa. Så. 6 miles. Jag vet inte vad 6,8 miles är. 52 minutes. 44 seconds. Distance
6.08 miles. Average pace 8 minutes 41 seconds. Show calories. Nej, det behöver inte. Night mode, landscape, satellite map. Okej, nu har vi googlat upp det. 10,9 kilometer. Ja, det var jävla... Lite fel hade vi. Lite fel. Så vi körde alltså 10,9 och sen massa andra siffror, kilometer. Men vi säger 11. Ja. Okej, så här, den var inte helt död. Den hade säkert klarat... Okej. Den hade säkert klarat en liten bit till. Lite till. Några kilometer till, tror jag. Ja, om ens det. En halv kanske. Så vi säger 11 kilometer. För det var ju mer eller mindre. Så 11 kilometer kan du köra med den här hoverboarden. Men i alla fall, det här var den här jättekonstiga vloggen. Och jag hade jättekul idag. Det var alltså skitbra väder faktiskt. Riktigt skönt. Det var allting för den här vloggen. Så tumme upp ifall ni gillar den här lilla experimentet. Se om man kan åka med en hoverboard. Och så får ni ha det skitbra tills nästa video. Så glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och glöm för helvete inte den där ringklockan. Den är viktig. Så får ni ha skitbra. Glöm inte gå in på hans kanal med. Det är Jusson. Det var allt. Nu är jag trött. Peace out! I'm grateful, oh yeah. Able, oh yeah. I'm stable, oh yeah. No label, oh yeah. You know me.